Så, kort intro. Jag bytte olja på Evon. Fixar lite grejer. Den går att köra. Kolla klipp. Så, jävligt förvirrande tills dess nu i den här videon tänkte jag. Jag visste, alltså det var ganska stressigt när jag fick ihop den när jag ville få iväg bilen direkt. Som ni kan se nu, står ingen Evo här, ganska tomt. Och så här är grejen helt enkelt. Jag har lämnat in min Evo på lackering. För er som inte vet det, den ska inte bli vit. Den ska inte bli svart som dörrarna här, utan den ska bli gul. Undrar ni hur den gula ser ut så är det originalgula. Sök på Evo 3 Yellow eller Dandelion Yellow på typ Google så kan ni se hur den ser ut. Jag kan lägga in en bild här så jag låter en. Så där kommer det se ut typ. Det är tanken i alla fall. Kommer bli jävligt gött. Den ska lackeras på firma här i Umeå. Så det kommer bli jätteseriöst. Men även då jättedyrt, så jag har inte lagt upp någonting på senaste typ, för jag sitter bara och jobbar vid datorn och ute och gör grejer, försöker tjäna pengar så att jag faktiskt har råd att betala den här lackeringen och överleva efteråt. För att lackera en bil på firma, för er som vet, är ju kanske inte helt gratis, kostar en slant. Så det är det jag håller på med helt enkelt. Men bilen är färdig, den är inne på lackering. Det enda som måste göras sen när den kommer tillbaka är ju att jag saknar en av gummihängarna till avgassystemet. Den ska jag sätta på. Kanske jag ska lufta bromsarna lite mer, för de kändes lite småsvampiga när jag drog bort dem. Jag tror det hade kunnat bli bättre. Lufta om bromsarna, fixa det, och hjulinställning bak. Eftersom vi har tagit ner hela bakvagnen och gjort om massa grejer, så måste man ju fara någonstans och göra en hjulhetsställning helt enkelt. För nu är det jättemycket toe-in bak. Ser dåligt ut, den gick inte så bra efter vägen. Men går att köra helt enkelt. Men det måste vi göra i alla fall när vi får tillbaka den. Tanken är att den ska vara färdig någon gång i början av oktober. Men vi har påträffat lite problem. Följer inte mig på Instagram så vet du kanske inte allt. Men hela jävla bilfan är täckt av spackel och allt ser ut som skit. Därför har
2 nya dörrar här, även köpt ny bakdörr på en sida och ny skärm, för de var bara skrot. Alltså mycket mer spackel än vad ni kan tänka er. Följer ni mig inte på Instagram, gå ner i länken här nere i beskrivningen, kika där så kommer ni se exakt vad jag pratar om. Det var typ såna här spackelkakor överallt liksom. Såg ut som skit. Men det är det som händer med Evon. Jag är färdig med nu, vi har kört. Funkar bara bra när jag startade upp den för första gången liksom. Var inte mycket tick eller någonting i motorn. Den lät jättefriskt, jag har inte startat på 2 år. Så det var ju schysst. Jag har bytt olja i motor, växellåda, vinkelväxel och bakaxel. Så allt är färdigt och servat, bara brumma och köra på. Funkar bra som helst, gick bra. Var tvungen att lufta kylsystemet lite så jag ska kolla om det har aldrig läckt ur den, vilket är konstigt. Jag såg inga läckor alls. Det kan vara så att det typ att jag har haft loss någonting och det dunstat, eller om jag har haft loss någon kylaslang. Jag har fan inte så bra koll på vad jag har gjort riktigt. Men jag fick fylla på typ 1 liter och lufta den lite grann så att det skulle bli bra igen när man skulle hålla temp. Sen efter det gjorde han det. Jag har inte sett några läckor. Jag vet inte vad det kan bero på. Jag har aldrig haft en bil som har stått så länge heller, men jag tror inte det är något jätteproblem. Vi får provtrycka kylsystemet sen när vi får tillbaka den och se om vi faktiskt har något problem någonstans eller om allting är som det ska nu. Så, men det är det egentligen inte. Alltså bilen står på lack, den är inte här. Snart är vi färdiga med typ steg 1 av den där bilen. Alltså alla gillar att säga färdiga nu. Den där bilfan blir inte färdig och ja, jag hade tänkt ställa bort den hela vintern nu på förvaring, så jag kommer inte ens meka på den. För jag vill bara att nästa sommar, då ska jag bara köra hela sommaren. Alltså jag kanske får byta ratt på den typ, men jag får inte göra någon stor mek. För alla säger nu ska du göra klart Evon och så vidare. Alltså tro mig, vem tror ni vill ha klart den mer än mig? Det är ju jag. Men det ska ju vara seriöst om man ska ha bra grejer och så här. Och då tar det tid om man inte fattar vad man gör, som inte jag gör ibland. Och det tar en stund. Men nu är den snart färdig och vi lär nog hinna köra någonting innan snön kommer. Jag skulle vilja säga att jag vill fara på oktoberträffen med, men vi får se om de hinner bli färdiga på lacken. Jag ska se också om jag kan vara där och filma lite när de gör lite grejer och visa er lite av processen som händer. Vi får se helt enkelt. Det är på firma så man vet inte om man får filma allt där liksom och grejer, hur det ser ut. Men så här är det. Evon är på lacken. Den kommer bli gul. Den kommer bli görfräsch. Och just nu jobbar jag en jäkla massa för att ha råd med det här. Jag ska försöka klämma in lite videos också emellan, men det är svårt alltså, det är inte lätt. Men ni vet vad som gäller och det är så det är. Mer än så har jag egentligen inte att säga. Det känns bara nödvändigt att göra den här uppdateringsvideon så när jag har koll på läget. Den är på lacken. Jag har inte fått S13 turbon tillbaka än, så jag kanske inte meka lite på den. Jag har lite jag ska göra på kadden, men jag har helt enkelt inte haft tid. Vi får se. Snart om några veckor eller någon vecka så är Evon färdig på lacken. Får vi ta hit den igen och montera ihop den, så får ni se hur jävla fint det kommer bli. Det kommer bli smuts som fan. Och ja, mer än så är det egentligen inte. Vill ni stödja mig i det här och hjälpa mig med lite deg till lacken? För tro mig, det kan behövas. Jag brukar inte fråga om sånt här, men jag har ju lite schyssta kepsar och grejer. Vi har en här borta i shoppen och lite släpstickers och grejer. Vill ni koppa något sånt, hjälpa mig och betala för den här skiten, får ni jättegärna göra det. Men ja, fan, jag har egentligen inte så mycket mer att säga alltså. Tycker ni det här är schysst och gillar att det går framåt med den, får ni jättegärna lämna en tumme upp på videon. Tycker ni det här är sämst, får ni trycka tummen ner. Vill ni kika in min Facebook-sida, Twitter, Instagram eller någonting sånt, finns det här nere i beskrivningen. Jag rekommenderar, om ni inte har gjort det, att följa mig på Twitter än för det. Nej, vad fan säger jag, på Instagram, för det är typ där man får alla uppdateringar helt enkelt. Så gör det. Annat, inget mer att säga. Ni får ha en fortsatt trevlig och bra dag, så syns vi igen i nästa video. Då det förhoppningsvis blir lite mek. Just det, en grej till också. Den här kompressorn, den fungerar nu, så ni kan ju brästa hur mycket som helst. Men det var allt för den här videon. Lite kort uppdatering bara. Nu vet ni vad som gäller. Ni får ha det bra. Det här var allt för mig, Johan. Ha en fortsatt trevlig och bra dag och trevlig helg. Hej då! Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the road